Detta är otroligt praktiskt om du tvättar mycket. En stapelbar tvättkorg, den perfekta lösningen för att sortera tvätt. Den har också en garanti på 2 år. Om du använder några av dessa tvättkorgar kommer du att kunna sortera tvätten utan att korgarna tar upp för mycket plats, eftersom de kan staplas på varandra. Tvätten kan lätt läggas i korgen genom öppningen längst fram. Den övre delen måste öppnas för att ta ur tvätten. Korgen kan snabbt vikas ihop om du inte tänker använda den på ett tag. På så sätt tar den inte upp så mycket förvaringsutrymme. Tvättkorgen är lätt, har 2 stadiga handtag och är därför mycket lätt att flytta. Den har en imponerande kapacitet trots sitt kompakta format.